Vad har vi nu? Hur många är det som tittar? Mina webbtekniker här. 60 stycken just nu. Ja, men det är bra. Och det går att fortsätta att titta. Och om du inte har gjort det så börja prenumerera. Don't forget to subscribe, som vi säger i branschen. Jag vill också säga att vi har ett Facebook-konto, Salemkyrkan, som ni gärna kan vara inne på parallellt nu om ni vill. För där finns det bön som pågår. Där kan man skicka via Messenger förbönsämnen och sådär. Så sitter min kollega, pastor Björn, i ett rum här intill och tar emot det och ber för alla bönämnen som kommer in under dagen. Så var med även så. Det går även att kommentera i YouTube-klippet här, men det syns för alla, bara så man är medveten om det. Igår hade vi begravning och minnesstund här för Hanna Vänerskog. Och det var en fantastisk stund, måste jag säga, där vi fick sörja tillsammans, men där vi fick också hoppas och glädjas tillsammans. I dessa tider blev det ju så att inte alla kanske som hade velat komma kunde komma. Men det kommer finnas tillgängligt framöver att se på i efterhand, så man kan få vara med. Men jag vill bara rikta igen ett stort tack till Marcus och Sara för det ni gör och de ni är i detta. Otroligt, otroligt bra, och ni är sådana föredömen i att hantera sorg, och vi ber om välsignelse över er. Jag tänkte jag skulle återknyta lite till förra veckan. Jag heter förresten Johan Jordeskog och är pastor här i Salemkyrkan. Och förra veckan så pratade jag om att i den här tiden som vi är nu, oavsett hur länge det håller på med coronavirus och annat, hur stora konsekvenserna än blir, så det viktigaste vi kan göra, det är att bevara våra hjärtan och bevara vår frid. Att använda den här tiden som faktiskt kommer isolera oss på olika sätt från varandra. Att använda den tiden till att söka Gud istället för till att oroa sig och kanske fastna i Netflix-beroenden och annat. Det var någon som påminner mig här, det var nog Kerstin Parsmo, hej hej om du tittar. När vi satt och fikade här i tisdags så sa hon en bra grej som har fastnat hos mig. Jag vet inte var hon hade hört det, det är kanske massor som har hört det här, men jag tyckte det var en bra grej. I mitten av corona, om ni tänker er ordet, i mitten av corona så finns oron. Och den drabbar väldigt många just nu, men i mitten av oron så finns ro. Och det är det som Jesus Kristus vill ge. Det är en bra sammanfattning av förra veckans budskap. Gå in i mitten av det och sök ron istället. Plocka bort det andra. Har ni tänkt på vad många det är som har blivit experter de senaste veckorna här? Väldigt många har blivit experter på politik. Många har blivit experter på världsekonomi. Och inte minst så är det otroligt många människor just nu som är experter på smittspridning. Det tycker jag är fascinerande. Hur många har, som liksom plötsligt lärt sig jättemycket om smittskydd och smittspridning. Var och varannan person vet hur vi bäst borde eller inte borde isolera oss och vad vi borde göra och så vidare. Det är helt otroligt vad folk har lärt sig. Jag kan ytterst lite om smittspridning. Det är inget jag har studerat. Och även om jag är intresserad av att lyssna på radio nu och följa med i vad som händer, så kan jag liksom inte uttala mig om det. Jag har helt enkelt inte studerat och jobbat lika mycket med smittspridning som till exempel statsepidemiologer, ett ord som vi har lärt oss de senaste dagarna också. De kan det här mycket, mycket bättre, skulle jag vilja säga. Därför väljer jag att inte uttala mig så mycket om det, utan lita på dem. Och jag tror att vi kanske alla gör bäst i det, i det här fallet. Något annat som jag inte är så duktig på, det är kemi. Men trots det så ska jag försöka ha en liten kort kemilektion här nu. Eller åtminstone referera till en kunnig person som jag hörde på radio. Och det handlar om tvål. För är det något vi har lärt oss också de senaste 2-3 veckorna, det är hur man tvättar händerna. Jag läste något sånt inlägg på Instagram, någon hade skrivit, när vi var små så trodde vi att år 2020 skulle vi ha flygande bilar och allt möjligt. Men nu är vi här och det vi gör är att vi försöker lära oss att tvätta händerna. Kanske inte har kommit längre än så. Men ni vet, man ska sjunga sången 30 sekunder inuti och utanpå, överallt, och tål och vatten, låter det rinna ut, torka, gärna sprit efteråt och sådär. Men har du funderat på någon gång varför just tvål är så bra? Varför ska man tvätta händerna med tvål och inte med smör eller något annat? Varför är det just tvål som är så bra? Jo, jag hörde ett väldigt intressant reportage på
P1 här i veckan, där det var en man som jag inte kommer ihåg vad han heter, men som hade studerat tvål mycket. Och han berättade bra grejer. Jag ska bara referera lite till det. Tvål består av molekyler som tycker om att binda sig med olja och med fett. Vissa bakterier och virus har fettliknande membran försedda med viktiga proteiner som tillåter virus att infektera celler och utföra procedurer som håller bakterier vid liv. Den här typen av membran virar in smittämnen som coronavirus och angriper inre organ och andningsvägar. Då tvålen söndrar membranet destabiliseras hela systemet. Limmet mellan virus och hud löses upp. Grundläggande proteiner rinner ut genom det brustna membranet till det omgivande vattnet. Viruset faller ihop som ett korthus och blir totalt inaktivt. Samtidigt upplöser tvålen de kemiska bindningarna som tillåter bakterier, virus och smuts att fastna och lyfter dem från huden. Och när man sköljer händerna skickar man iväg de mikroorganismer som har fångats in, skadats och dödats av tvålen. Smuts är oftast fett. Feta ämnen som tvål eller tvättmedel har förmågan att lösa upp. Karboxylgruppen i syrans ena ände är vattenvänlig, hydrofil. Den andra änden är fettvänlig, hydrofob. Fett och smuts löses av tvål genom att den hydrofoba tvåländen vänder sig in mot smutspartikeln och den hydrofila vänder sig mot vattnet. På så sätt sköljs både smuts och tvål bort med vatten. Hänger ni med? Alla skakar på huvudet. Ja, men det här är ju solklart. Fett och vatten kan inte blandas. Det har ni märkt, va? Man försöker liksom bara tvätta bort fett med vatten. Det händer liksom ingenting. Det är bara, vattnet bara rinner av och fettet sitter kvar. Och det går inte att blanda. Man häller olja i vatten. Det, liksom, det blandar sig inte så bra, utan oljan lägger sig uppe på. Men tvålen har två ändar, kan man säga. Det är som ett spjut. Och så ena änden griper tag i fettet. Andra änden griper tag i vattnet. Och så kan den dra med fettet i vattnet. Är ni med nu? Ja, nu fick jag lite positivt här. Så därför kan tvålen förstöra corona och dra med sig det bort från huden. På så sätt kan vi skydda oss mot virus genom att tvätta våra händer med tvål och vatten. Det är bra att veta. Och coronahotet är ju väldigt påtagligt just nu. Världen har aldrig skådat någonting sånt här som har varit så samtidigt över hela världen och drabbat så många människor, så många länder till den grad att man liksom stängt av hela länder. Snabb spridning och snabba konsekvenser. Och därför försöker hela världen samtidigt nu också försöka dämpa spridningen och stoppa viruset. Bland annat då genom tvål och vatten. Men mitt budskap idag är att ja, coronahotet är på riktigt. Det finns här, människor dör och det är fruktansvärt. Vi måste göra allt vi kan för att stoppa den spridningen. Men det finns faktiskt ett hot som är mycket, mycket större. Och som inte syns lika tydligt och som har funnits där sedan världens skapelse egentligen. Eller sedan människans uppror mot Gud i alla fall. Det som Bibeln kallar för synd. Det är ett virus som egentligen är mycket, mycket värre och vars konsekvenser är mycket, mycket värre. För det är synden som gör att vi väljer ont istället för gott. Att folk reser sig mot folk. Att unga tjejer mobbas på nätet och att äktenskap spricker och rika människor utnyttjar fattiga. Och Bibeln säger att syndens lön är döden. Problemet med synd är att den inte kan blandas med rättfärdighet. Och Gud är rättfärdig. Gud är helig. Helighet och synd, det går inte ihop, precis som vatten och fett inte kan blandas. Och i Gamla testamentet blir det här så tydligt. Det finns massa regler om rent och orent. Och hur man ska leva för att kunna kanske komma nära den heliga guden.
Och det finns saker som är förbjudna, det finns saker som är orena i Gamla testamentet. Döda kroppar till exempel är orena. Spetälska människor är orena. Människor överlag är så pass orena att de inte kan komma in i Guds närvaro i templet. Därför hänger ett stort skynke i templet i Gamla testamentet, tjockt, mellan det allra heligaste där Gud bor och det heliga och sen resten av världen, så att säga. Som en markering att hit men inte längre, du kan inte komma inför Gud, för det finns orenhet, det finns synd som gör att vi inte kan blandas med Guds helighet. Vatten kan inte blandas med fett, synd kan inte blandas med helighet och rättfärdighet. Men tvålen då? Tvålen har ju två ändar. Den gör ju någonting så att det går att bryta det här liksom. Och faktum är att hela Nya testamentets poäng är att Gud har ordnat en tvål och han heter Jesus. Jesus är rättfärdig, helig. Han är Gud som blir människa. Men han kan umgås med syndare, så att säga, utan att själv bli oren. Det händer någonting när Jesus kliver in på världsscenen. Han kan lägga händerna på de spetälska. Och istället för att själv bli drabbad och bli oren, så blir de helade. När Jesus kommer till sin döde vän Lazarus som ligger i graven, så blir inte Jesus oren av den döda kroppen, utan Lazarus får nytt liv. Jesus kan oskadliggöra synden och på det sättet öppna en väg till pappa Gud. Om vi läser det här om tvålen igen, fast vi byter ut orden lite. När Jesus söndrar membranen så destabiliseras hela syndens system. Limmet mellan synden och mänskligheten löses upp. Grundläggande ondska rinner ut genom det brustna membranet till den omgivande vattnet. Synden faller ihop som ett korthus och blir totalt inaktiv. Det är det man ser när man läser om Jesus. Det är det som händer. Och det är det de religiösa ledarna blir helt så här. Vad är det som händer? Hur kan den här mannen gå in och vara bland de här människorna? Röra vid de spetälska, röra vid de döda. Prata med kvinnor på det sättet som han gör. Och se hur liksom människor blir hela och upprättade istället för att han blir drabbad av deras synd och själv blir oren. Vad är det som händer? Jo, Jesus är annorlunda. Han är Gud. Och han kommer med nåd och förlåtelse. Han erbjuder en annan väg än lagens väg, nämligen nådens väg, förlåtelsens väg. Och han säger till människor, omvänd er, vänd er bort från synden och tro på mig istället, för jag är ren och rättfärdig. Det är som att ta tvålen på händerna och synden kan få förlora sin makt. Guds rike är nära, säger Jesus. Omvänd er och tro på de goda nyheterna. Och han säger, jag har inte kommit för att döma världen utan för att världen ska ha liv. Jesus är tvål. Han kan tvätta oss rena från synden som klibbat sig fast på hela mänskligheten och skapa en ny mänsklighet. En som är fri. Men, kanske någon invänder nu, tvål och vatten, det är ju bara ett sätt att bromsa den här smittan som pågår just nu. Det är inte först vi har fått ett vaccin som den här pandemin kan utrotas helt och fullt. Sant. Corona sitter inte bara på utsidan, på huden, utan den tränger in. Och det är där den gör som mest skada. I lungor, i luftvägar. På samma sätt med synden. Den vill tränga in, den har trängt in i hela mänskligheten. Och förstört oss i grunden. I vårt grundläggande sätt att tänka. Den gör att vi inte kan tänka klart. Och ett vaccin är ett ämne som triggar kroppen att bilda antikroppar i blodet. Så att kroppen själv får en motståndskraft som kan bekämpa viruset och bryta ner det inifrån.
och på det sättet bli hel och fri. Och det bildas genom att man får in ett ämne i kroppen då som är skadligt, men som kroppen börjar bygga upp antikroppar emot. Det är så ett vaccin fungerar. Och det händer i blodet. Och i Bibeln så står det så mycket om vad som händer i blodet. Det står i Bibeln att när Jesus hängde på korset så var det våra synder han bar. Han tog in giftet, så att säga, viruset, i sin egen kropp, trots att han var ren, trots att han var helig. Jesus tog in vår synd i sin kropp så till den grad att han dog. Men efter 3 dagar så kom han tillbaka. Han hade besegrat döden. Han uppstår. Han lever igen. Jesus bildar genom det, eller blir genom det, ett vaccin. Han bildar vaccinet genom att ta viruset i sin egen kropp. Och det är därför han uppmanar oss att äta hans kött och dricka hans blod i nattvarden. Genom Jesu blod kan vi bli fria från syndens makt i djupet av våra hjärtan. Inte bara tvätta av den liksom, ja just det, idag ljög jag, det var ju en synd, och så tvättar vi händerna och så ber vi om förlåtelse. Utan på insidan, i djupet, syndens makt kan brytas. Det i oss som vill synda kan få förlora sin makt genom Jesu blod. I Efesierbrevet 1:7 så står det: i honom och genom hans blod har vi friköpts och fått förlåtelse för våra överträdelser. Jesus är rättfärdig och tar in synden i sin kropp, vilket leder till att synden förstörs och faller ihop som ett korthus, som vi läste innan. Botemedlet heter Jesus. Och när Jesus dör på korset, då spricker det här förhänget. Det rivs i tu, står det. Det som hängde i templet. Som en symbol på att Gud säger: nu är vägen öppen. Genom min sons blod, genom Jesu blod, så kan fett och vatten mötas. Så kan mänsklighet och helighet få mötas igen. Vi kan få en relation med pappa Gud genom Jesu Kristi blod. Corona betyder krona. Som att det vore ett kungadöme. Men Jesus Kristus talar om ett annat rike där han är kung. Och det här är en tid att välja rätt kungarike. Välj Guds rike. Välj rätt kung. Be att Jesu blod får rena dig och bryta sönder syndens makt i ditt liv. Och gör det nu. Lovsångsteamet kan komma fram så ska vi be, och så ska ni få lyssna på en sång, eller vi kan sjunga en sång tillsammans. Jesus Kristus, jag tackar dig. Jag tackar dig för att du blev vårt tvål, och du är vårt vaccin. I dig så finns allt det vi behöver för att bli hela, för att bli rättfärdiga, för att bli förlåtna och för att få ett evigt liv. Tack Jesus Kristus att genom dig så kan vi få relation med pappa Gud igen. Det vi är skapade för. Jag ber, kom heligande nu och låt det här budskapet landa i våra hjärtan. Låt det bli verklighet. Låt oss här och nu, där vi sitter i våra soffor eller vid köksborden eller vad vi än är, Gud, låt oss få säga i våra hjärtan just nu: Jesus Kristus, kom och var min kung. Bryt syndens makt i mitt liv. Jag vill omvända mig från det som har varit fel, det som har varit upproriskt mot dig i mitt liv. Och jag vill vända mig till dig, Gud, och säga: nu är du min Herre Jesus. Tack Herre, det finns nåd och förlåtelse hos dig. Tack att du är all trösts Gud. Du har all den kärlek vi behöver. Och ditt blod renar oss.